det bara en enda art. Där är den. Bålgeting lik glasvinge. Ja. Men vi kommer hitta den. Och vad händer om alla bina försvinner? Ingen mat. Ingen honung. Och inga äpple. Det är faktiskt sant. Inga bin, inga äpple. Ett, två och tre. Släcker vi. Den var här precis och skulle bygga. Nu kommer den. Häftig va? Som en lemming. Oj, lemming. Varför rörde det? Det är såna muskelryckningar. Vad är muskelryckningar för något? Vi ser den. Jag ska fira.